Lukas Bengtsson gör mål här för, mot Malmö, 2-0 målet. Vad tycker du om matchen då? Jag tycker vi har en riktigt bra match. En stabil match där vi har någon bra målvakt också av Mantas Armalis. Och sen är det otroligt skönt att vi får trycka in två i Peper. Och sen boxen, hur vi jobbar och täcker skott. Och, nej, det är riktigt laginsats idag. Vi, stabil vinst tycker jag. Och ni är få backar som rullar runt? Ja, vi fick lite sjukdom och sen har vi en skada. Så, men det gick bra. Det tur att det inte var mindre folk på forwards, utan det går att köra få på backar. Så. Och du fick trycka in 2-0-målet här mot, i powerplay. Ja, det var otroligt skönt. Det var ett tag sedan. Så det var en bra passning av Wesslan upp till Micke som båda klev på hand. Och sen la Micke över den, så det var bara att försöka få den på mål. Och den smet in, så det var otroligt skönt. Kändes som du fick stå jättefri där borta? Ja, genom att de pressade två på Wesslan och han lyckades få upp en otroligt snygg backhand flip till Micke, så blev det väldigt ledigt på min sida då. Så det var bara att försöka få den på mål och ja, slank in. Är det så man ska hantera Malmös boxplay? De ligger hårt och pressar. Ja, de pressar otroligt hårt, så lyckas man få bort det så kommer lägena. Så det gäller att spela runt pucken snabbt? Ja, det gäller att hitta snabba lösningar så kommer lägena. Hur känns det för egen del denna säsongen? Jag såg att du var guldgaller nominerad här i veckan. Ja, det är otroligt kul och det har känts bra hela säsongen. Sen har jag fått stort förtroende och spelat med en backpartner som Micke Wikström har gjort nästan hela säsongen. Så det hjälper mig otroligt mycket och det är otroligt kul. Så. Hur känns det att ha en pappaback som är född 93? Ja, det är ganska komiskt faktiskt, men nej, han är riktigt bra. Så det är otroligt kul att spela med honom. Var detta en liten retroaktiv utdelning för er eftersom ni har gjort bra matcher tidigare veckan? Ja, det känns som vi har gjort flera bra matcher, men det har inte studsat riktigt rätt och idag lyckas vi hålla ihop det hela matchen, så det var otroligt skönt att vi fick en 3 poäng och jag tycker vi har förtjänat det poäng i andra matchen också, men idag känner jag att det var en 3 poäng som gäller. Så. Ja, det ser väldigt tajt ut i tabellen, så de här 3 poängarna är ju jätteviktiga. Ja, alla matcher är viktiga just nu. Får du 3 raka förluster så kan du vara nere i skiten, men får du 3 raka vinster så är du där uppe. Så alla matcher är viktiga och alla lag är otroligt bra just nu, så alla kan slå alla. Så det gäller att man är på topp varje dag när det är match. Och det Malmö som ni mötte nere i Malmö i oktober och det Malmö ni mötte idag, såg du någon skillnad i dem? Nej, hemmaplan kan ju göra skillnad också, men vi hade väl kollat på video mycket hur de spelar och försökte utnyttja det vi har sett på videon, men kändes som vi var mycket starkare idag.